Jag heter Christian Grönqvist och jag är född i Björneborg i Finland. Och är så i en finlandssvensk rätt högborgerlig familj. Det innebar alltså att kravet på utbildning från första början var ganska högt. Så jag blev väl student i Björneborg. Åkte så fort jag kunde eller förmådde till Åbo akademi och började på den naturvetenskapliga fakulteten. Efter 4 år där så gjorde jag lumpen och blev lite betuttad i en tjej som skulle bli sjukgymnast. Och sökte in på sjukgymnastlinjen bara för att få chans på henne. Men det fick jag inte. Men jag blev sjukgymnast i alla fall. Och så med de 2 utbildningarna i botten så började jag fundera på om jag ville jobba eller inte. Och det ville jag egentligen inte, så jag fortsatte att läsa lite antropologi för att koppla ihop det här med naturvetenskap och medicin som jag då hade en slags grundutbildning i. Och det var ju så när jag gick i skolan att jag läste ju aldrig några läxor, utan jag kom alltid ihåg vad lärarna hade talat om på lektionen och det räckte till för att få betyg. Och sen senare efter skolan så märkte jag att de gångerna jag hade pluggat någonting så kunde jag se boken framför mig och liksom bläddra upp till den sidan som hade varit viktig att läsa direkt innantill från sidan i minnet då. Men det fattade jag inte heller att var något konstigt, eftersom jag trodde att alla människor fungerar så. Men sen kom ju då studiekamrater till mig att säga att det är inte alls så att alla är på det där viset, utan en del får hålla på och plugga och trumma in saker i huvudet. Och det hade jag då aldrig behövt. Och ännu senare lärde jag mig att det då var något som kallas för ett fotografiskt minne. Det ena gav det andra så småningom. Av en slump så flyttade vi till Sverige och blev kvar i Sverige, där jag ganska fort fångades upp av en illuster liten organisation som egentligen var ett förlag men som också var ett utbildningsföretag. Och där fortsatte min bana då som paleoantropolog och kom att resa en hel del och jobba lite utomlands och skaffa praktik och så. Och sen har jag i stort sett efter det levat som föreläsare och utgivare av olika tidskrifter. Och att sedan bli föreläsare inom en organisation som sålde mig utan att jag behövde ägna mig åt någon form av PR-verksamhet överhuvudtaget. Det passade mig som handsken i handen. Jag fick bara biljetter och fick order om att åka dit jag skulle åka och föreläsa, och det tyckte jag var jättekul. Ja, det finns ju ett och annat barndomsminne som åtminstone har präglat mig. Det första var min farbror som jobbade vid Högsta domstolen, som någon gång i 8-årsåldern tog min religiösa tro ifrån mig. Och den andra upplevelsen var när min syster till julklapp när jag var 12 år gammal köpte med Rachel Carsons Havet. Där man äntligen fick som barn en slags inblick i att världen är lite mer komplicerad än det man bara ser. Utan att det finns en massa som sker under ytan också. Och det har nog präglat min nyfikenhet sen resten av livet. Jag letade efter någonting att jobba med och då hittade jag en distriktssjukgymnasttjänst i Härjedalen i tidningen. Ringde dit och de ville ha mig på stående fot och jag flyttade till Härjedalen. Och anledningen att jag just flyttade till Härjedalen var att jag redan 10 år tidigare varje år hade varit med min svåger här och fiskat och insett att det här är fiskevatten som är guld värda, hit ska jag. Och sen gillar jag
det här tomma öde landskapet med väldigt lite människor och väldigt mycket natur. Så då flyttade jag till Härjedalen. Fråga på sjukhuset någon av de allra första kafferasterna om det fanns någonstans man kunde ägna sig åt musik. Och blev hänvisad till en gospelkör av Maggan som var läkarsekreterare på jobbet. Och jag stack väl dit med henne och sen dess har vi bott ihop här. Jag har alltid varit en teaterapa. Jag gillar musik och spelar mycket musik i olika orkestrar och sånt och velat stå på scen. Det började väl med pianolektioner som barn. Sen blev det gitarr under popsnöretiden. Och sen blev det latinamerikansk musik med en orkester i Finland under hela studietiden i stort sett då, alltså 6-7 år. Men nu som pensionär så spelar jag keyboard istället då och tycker att det räcker bra till. Det var så att min far någon gång på 60-talet fick höra om en lucka i lagen. Att den som ägde mark på Åland blev automatiskt åländsk medborgare. Och så kom liksom min uppväxttid att präglas av sommarhalvåret på Åland då. Själva den där åländskheten har präglat mig ganska hårt eftersom det är en likadan del av Finland som Härjedalen är av Sverige. Alltså en bit som är lite utanför och lite bortglömd och lite eljest på många vis. Man får se en värld som är 30 år efter den övriga världen man har vuxit upp i och det är väldigt, väldigt trevligt. Kontentan egentligen av Härjedalen för vår del det är ju Vallsjön. Visserligen åker vi omkring eftersom vi har bekanta och vänner lite varstans i Härjedalen. Men det här är vår fasta plats. Och det är en ren insjö med drickbart vatten. Det är en ren och oförstörd natur. Det finns inga industrier norr om eller upp om oss alls. Så att det här är nog det perfekta stället att vara pensionär på. Nu som äldre intresserar jag mest för sånt jag inte kan. Alltså jag snickrar gärna, hellre än bra då alltså. Så sånt gillar jag och sen fisken naturligtvis. Det har ju präglat mig ända sedan jag var barn då också. Rent pragmatiskt så har jag varit gift 2 gånger, förlovad 2 gånger och man skulle kunna tro att jag egentligen inte har funnit någon lycka alls. Men när jag ser tillbaka så kan jag nog säga att jag har egentligen aldrig varit olycklig. Och jag tror det beror huvudsakligen på att jag redan för länge sedan kanske har insett att lycka inte är en konstant företeelse utan det är någonting som kommer och går och lyckan måste alltid mätas till i relation till den verklighet man lever i. Jag är redan opererad på flera ställen i kroppen, senast en bypass på hjärtat. Och jag får nog se varje dag jag vaknar som en positiv händelse helt enkelt. Och därför har jag egentligen inga större planer för framtiden utan jag har nog tänkt att bara sakta somna av här.